Jag kan börja säga med det här kan aldrig bli fel. Vi måste bara lyckas. För ett av bekymren som är... Jag kan säga det, jag var aktiv i biorörelsen sedan jag var 24 år. Och det som är det stora problemet, det är att beslutsfattare inte lyssnar. Och nu har ni börjat med öronoperationen. Det kan ju inte bli bättre, eller hur? Nu kan ingenting gå fel. Jag ska säga också att jag är så otroligt tacksam för att jag får komma hit. Det är helt och här har jag några gamla vänner också, säger jag ju. Ni är jättestora förebilder för mig. Och en sak som är otroligt imponerande, det är er uthållighet. Erat, ursäkta nu, ni får några hål för öronen, erat jävla anamma. Helt fantastiskt. Och det som är det bästa, det är att ni synliggör det som inte fungerar med demokratin. Och nu är jag inne på öronen igen. Öronen. Ni kan ju dialekt, så jag behöver inte göra till med. Det är ju det handlar om. En förtroendevald ska ju lyssna under, för man brukar lägga örat mot marken och för budskapen uppåt. Hur tycker ni det fungerar? Otroligt dåligt, ska jag vilja säga, efter 30 år i den här branschen. Utan det är snarare tvärtom. Att man, ja, jag vet inte vart man lägger örat om man har något, utan man trumpetar ju neråt. Och så ska vi lydigt inordna oss i något som vi inte ens tror på. Jag är otroligt glad också att ni har döpt det här till babyockupation, för jag tänkte på det när jag själv fick mitt första barn. Jag kan säga lite under att jag har fått två. För då fick jag iväg i snöyra från Latyper då, och det ut, och då har vi ett Stöttingfjäll över där då. Och då är det så att de ville inte köra närmaste vägen, utan då ska de gena. Och då hör det till saken att det är en järnvägsövergång där. Och då var det rött hela tiden, det slog inte över till grönt. Och då låg man där och hade födslavång där, och så tänkte man, det här kan aldrig gå vägen. Och att det var rött ljus, det var som om det var något budskap ifrån den onda att det här aldrig skulle gå vägen. Det gick vägen, jag fick en jättefin pojke, men han precis in. Och efteråt så kom ett bud om att de skulle lägga ner BB i Vilhelmina. Och nu hade jag ju inte fått föda i Vilhelmina, för jag var ju först föderska, så det var ju Lycksele då. Och då, vad gör de då? Jo, då tar de in utredare, det har de säkert gjort här också. Några forskare från Uppsala som berättar för oss mammor då att det var mycket säkrare att föda barn i en ambulans än på BB i Vilhelmina. Och det hade inte skett en enda incident på 25 år. Och vilka tror ni är mest förbannade när de hörde det här? Ursäkta att jag svär nu dem. Taxichaufförerna. För vart tror ni de födde barna? Inte var det i någon ambulans inte, utan det blev ju taxibilarna. De höll på att bryta ihop. Så det här är symboliskt för hur man gör. Man tillsätter en utredning om att det är farligt. Och så ställer man till så att vi får... Alltså det blir ännu värre. Till exempel en taxi. Det finns ingen ambulans när det väl bär till. När jag åkte iväg hit nu idag så lyssnade jag först på Radio Västerbotten. Och då var det om skolnedläggningarna i Vilhelmina, där jag är rektor. Sen så passerade jag gränsen och kom jag in i Västernorrland. Då var det besparingarna. Och sen så kom jag in på Jämtlandsradion. Vad tror ni de pratade om då? Besparingar. Jag tänkte, det här är ju inte klokt egentligen. Finns det något annat att göra nyheter om? Och då tänker jag på, en budget borde ju egentligen göras utifrån behoven. Eller hur? Men nu är det budgeten som styr behoven. Ja, men nu lever vi upp och ner i vända värld. Jag tänker också på det här med... Nu kommer jag inte ihåg namnet på han som pratade för mig. Nils Gunnar. Så säger han att när man ser med facit av hand kan man säga att det har blivit högre kostnader och mindre vård med den här förändringen. Det borde man ju vara intresserad av. Eller hur? Och göra någonting åt. Men vad händer?
Man blir ännu mer ointresserad att höra någonting. Eller hur? Och säger man det här, då är man inte sanningssägare, utan då är man osmidig. Och då säger man så här, du ska kunna komma någonstans om inte vara så osmidig. Och då tänker man, hur kan det komma sig att man kom någonstans om man aldrig säger så här? Vad är det för någonting, vad är det för någonting vi då danar? Så jag tänkte så här, att jag tror att jag var en snäll rebell i hela mitt liv. Och jag tror att det behövs mer snälla rebeller. Och jag tror att ni är det också här. Men jag tänker också, när man hör i radion så här, att det är besparingar, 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 så synliggör vi att 8 av 10 kommuner i Sverige har problem med vård, skola och omsorg. 8 av 10 kommuner. Är det sannolikt att de har levt i sus och dus? Nej, det är någonting som är fel. Och när 6 av 8 kommuner tänker lägga ner skolor, så vet vi vart, eller hur? Längst ut på snöret. Och Sollefteå sjukhus, det, eller säg det lasarett. Säg det sjukhus eller lasarett. Sjukhus. Det ligger också längst ut på snöret, beroende på var man sitter någonstans. Och då klipper man där. För det vet man med någon slags automatik att det är en besparing. Man behöver inte ens räkna. Och så blir det strukturfel. Ja, jag tänker jag ska inte prata så mycket längre än så här. Jag vill bara säga att ni är otroligt duktiga. Och en av de mest framstående byutvecklare som jag känner sa till mig en gång så här. Hörru du Ines, en sak ska jag lära dig. Man ska inte fråga så jävla mycket. Och det tycker jag var ett bra exempel på det här öronoperation. Ju mindre man frågar desto bättre går det. Men någon gång måste vi också leva rullan. Och mitt budskap till er här, det är vi måste gå samman. Oavsett om det är ett ockupation eller uppror eller vad det är. Nu måste vi gå samman. Och vi ska göra ett budkavle. Och sätt lite fart på våra potentater. Eller hur? Ja! Ja, tack för mig!